att jag börjar bli gammal. Mår ni bra? Så där ja. Okej, hoppas ni får en trevlig kväll. Det får man med naturell källvatten. Okej, vi ska gå 25 år tillbaks. Shabooms första hit och första singel. Skoja lite. Vi ska köra på dem, tar köra på oss. Sista singel! Yeah.
Före vi börjar så vill vi se alla händerna! Oh!
jag inte brukar göra. Och det är att svära kyrkan. Men nu ska vi ta fram en god vän till oss. Fredrik von Garber! Thank you.
och deras kalla passion. Man pratar och ner sig och dör. Men jag undrar och tycker som jag, att allt det här tid gjorde att det lilla var skit. Jag fick panik och sitta där som ett lejon och slåss om bordets all uppmärksamhet. Men precis när jag ska resa mig för att dra, då är det någon som drar sin arm och säger: var ska du gå? Får jag hänga på? Men! Jag känner att jag bara måste ha den här damen för mig själv. Och vi fixar oss här i cykeln. Är ni med? Det var inte många ord som sades. Heller inga löften gavs. Men nu undrar jag idag, varför just jag? Shake.
inte lätt. Okej, okay, are you ready for party? Are you ready for party? Thank you.
I'm gonna make you mine.
us to give up.